Så, nu. Perfekt. Det här ska vi prata om. Nu har det varit lite olika bud här om second hand ökar eller inte. Och jag har hört att mycket, ni vet kanske för ett år sedan, årets julklapp blev ju det återvunna plagget. Sen råder det ju total förvirring om vad som är återvunnet och återbruk och så vidare. Så det vill jag också skicka med innan vi börjar det här med vad lägger vi i begreppet återvinning och vad ger det konsumenten också? Det finns ju de flesta, tror jag, idag tänker att man lämnar in sin tröja till så kallad återvinning och så kommer ut en ny tröja på andra sidan och så kan man fortsätta konsumera, precis som vanligt, med gott samvete. Och det måste vi på något sätt också prata väldigt mycket om, att det är inte så det ser ut, utan vi måste jobba med någonting annat. Så ja, många ideella second hand-aktörer säger ju att det har ökat försäljningen, men jag ska också visa lite siffror. Vi har hört idag så det här med att det är många som 62% som inte köper second hand. Ska vi prata med. Så det är liksom utgångspunkten i det här. Jag heter som sagt Johanna Nilsson och jag jobbar med hållbart mode på olika sätt och vis. Bland annat skrivit den här boken tillsammans med Jenny Johansson. Jag har en blogg med samma namn, slowfashion.nu. En podd som heter också för enkelhetens skull samma. Och ja, finns också på sociala medier under mitt namn, johannanilsson.se. Och jag har hållit på med det här i ungefär halva livet sedan jag gick gymnasiet. Så jag är 33 idag. Ja, hållbart mode är någonting jag funderar väldigt mycket på. Precis som också hållbart entreprenörskap. Och så det här med klimatfrågan också. För ett år sedan så startade jag tillsammans med Emma Sund och Maria Soxbo någonting som heter klimatklubben.se. Och vi startade samma kväll som IPCC släppte sin rapport. 8 oktober 2018. Och vi träffade antagligen rätt på något sätt. Det vill säga det här, kan man liksom samla alla de här människorna som precis som oss lider av väldigt mycket klimatoro och klimatångest? Och kan man kanalisera den här klimatångesten in till handlingskraft och hur gör man då det? Ja, vi är alltså då inte ensamma utan idag är vi över 35 000 på Instagram och över 19 000 i vår Facebookgrupp. Vi har blivit inbjudna till riksdagen, till olika partier flera gånger. Vi har suttit med i morgonsoffor, vid olika medieframträdanden och sådär. För det finns ett stort behov av att prata om de här sakerna. Och att också paketera det på ett intressant sätt. Vilket jag kommer att prata mycket mer om. Och vi har också fått skrivit en bok. Så vi är inte bara digitala då. Utan den här boken kom också ut för 2 månader sedan på Norstedts. Från klimatångest till handlingskraft gör skillnad. Så ja, det. Men nu ska vi prata second hand. Och är det någon som är från Erikshjälpen här? Upp med hand. Nej. Men jag får ändå skryta om det här. Jag har blivit utnämnd till Sveriges second hand-profil 2019 av Erikshjälpen. Vilket känns jättekul. Och som ett superfint kvitto också på det här med att opinionsbilda och prata om second hand. Så det är liksom det som jag ska få använda den närmaste halvtimmen till. Vi har varit inne på det här. Det tyckte jag var så kul med de från Göteborgs universitet där som pratade om att mode och hållbarhet kan ibland ses som en paradox. Och för mig har det här varit mina 2 absolut största intressen i då halva livet. Mode, för att jag älskar kläder, jag älskar textil. Och allt det vad det innebär. Det här personliga uttryckssättet och ja, färg och form. En typ av konstform helt enkelt. Och så hållbarhet. Rättvisefrågor. Ja, allt det. Och mode som oftast kanske anses vara någonting ganska ytligt. Fina grejer och inte så mycket mer än det. Och så har vi hållbarhet då som är moralfrågor. Djupt. Kanske lite torrt, lite tråkigt. Beror på vad man har för ingång till det här. Så frågan är, och det är lite också springande punkten egentligen i allt det här som vi har snackat om idag. Hur kombinerar man de här 2 sakerna till att bli någonting inspirerande och intressant? Och någonting som man faktiskt också vill lära sig mer om. Ja, hur gör man det då till hållbart mode? Hur många här inne tycker att kläder är det mest roliga som finns, ens största intresse? Upp med en hand. Ni är några. Hur många tycker att det är nödvändigt ont för att man inte får gå runt naken? Det var några. Det är inte så socialt trevligt. Eller kallt också för den delen. Hur många tycker att det är lite mittemellan? Beroende på dagsform kanske. Ja.
oavsett då vad man känner inför kläder, så är det precis som mat. Det är någonting vi måste förhålla oss till. Alla har vi ju kläder på oss och alla här inne ser ju också helt olika ut. Vilket är väldigt roligt. Och ja, jag älskar som sagt mode. Det finns ingenting annat som kan ge mig så genuina lyckokänslor som just det. Och jag tror att det har att göra med att fina grejer faktiskt har den egenskapen. Och det får vi liksom inte heller glömma bort i den här diskussionen. Men samtidigt så finns det inte heller då någonting som också gör mig så extremt stressad och ledsen som just det här. Och det här, ni vet, en del av det. Den här bilden är från Stockholms stadsmissions lager för insamling. De får in 30 ton textil per vecka. Just, ni är många från andra aktörer, från kommuner och så vidare. Ni vet ju vilka flöden ni har. Stockholms stadsmission, 30 ton textil. Och ni kanske inte vet det, men de har ju bara insamling i butik också. De har inga boxar utomhus. De bara i butik. Alltså en stad, en aktör. Så ni fattar hur mycket det här är. Nu ska ni få siffror en gång till som ni har hört till leda idag. Källa Naturvårdsverket. Vi köper 14 kilo textil per person och år. Och då var det inte webbhandel som sagt. Som är då som vi privatimporterar inräknat. Vi kastar 7,5 kilo, knälla ner i soporna. Vi skänker 3,8 kilo till second hand. Tycker att vi är duktiga att göra en miljögärning. Men vi köper själva bara 0,8 kilo begagnat. Så det här när vi pratar om att vi blir bättre på att handla second hand. Absolut. Men 0,8 kilo. Jag vet inte vad snittet kan ligga på nästa undersökning. 1 kilo kanske. Det vill säga det finns väldigt mycket förbättringspotential i det här. Vi köper alltså 14 kilo nytt. Eller 14 kilo textil, var då merparten nytt. Så ja, siffran 0,8 kommer jag återkomma till. Men jag ska dra lite andra också så att ni får. Hej. Nu. Jo, så här. Det här är från Greenpeace. Vi använder grejerna hälften så länge idag som vi gjorde för 15 år sedan. Ni fattar det här inflödet. Mellan år 2000 och 2015 dubblerades världens klädproduktion, alltså i hela världen. Fram till år 2030 beräknas den öka ytterligare 60%. Och nu pratar vi ju, vi var ju avfallsbranschen alla här. Ni kan också förstå mängderna som då ska hanteras. I Sverige så var ökningen mellan 2000 och 2018 30%. Det var alltså ungefär 3 kilo. Vi gick från 11 till 14 kilo. Så vi köper helt enkelt mer och mer. Så om vi ska lösa det här så måste vi då jobba som sagt förebyggande. Köpa färre nyproducerade grejer och så förlänga det som faktiskt finns redan. Och nu tror jag att det är den tredje eller fjärde personen som ska visa den här avfallshierarkin eller avfallstrappan. Så ni kan aldrig någonsin glömma den. Vi pratar mycket om återvinning med textil. Men det vet ju ni också att återvinning i form av att bryta ner på fibernivå. Och sen bygga upp ett nytt plagg. Det är ju inte speciellt mycket realitet idag än så länge. Det är mycket forskning. Men det är ju inte det vi gör egentligen. Utan det är olika former av återbruk. Det vill säga vi använder begreppet återvinning. Men det är ju någonting annat egentligen. Det säljs som second hand eller att det blir isoleringsmaterial eller någonting sånt. Det vill säga att som det ser ut idag i Sverige så finns ju inte riktigt steg 3 storskaligt. Alltså måste vi röra oss på steg 1 och steg 2. Sen är det klart också, ni ser ju, om vi nu skulle ha en fungerande textilåtervinning så är det att gå över ån efter vatten. Men vi kan lösa problematiken mycket högre upp såklart. Så det vi egentligen då ska göra och det vi har pratat om hela dagen, det är ju två saker. Minska mängden nyproduktion och nykonsumtion. Det vill säga, det har snackats mycket om individens ansvar och att informera konsumenten. Men vi har ju också en industri. Det pratade ju du från, precis, Göteborg om det här med att vi kanske också ska fundera väldigt mycket på vilket inflöde av produkter. Det vill säga, man kanske inte ens ska sätta på marknaden saker som inte har ett andrahandsvärde. Utan det kanske faktiskt också måste vara någonting som man tar beaktande redan vid produktion och designprocess. Att det ska vara saker som ska funka långt över tid.
Så det är liksom det första vi måste jobba med. Och sen, nummer två då. Öka livslängden och användandet på det som redan existerar. Och ja, de här två målen då kan ju konsumenten nå. Och till det vi ska snacka om hur vi ska göra. Sen vill jag också återigen förtydliga att nu pratar vi ett konsumentperspektiv. Men jag tror ju också väldigt mycket på lagstiftning har vi varit inne på. Men också då producentansvar utifrån affärsmodell och den typen av saker. Så att ni vet. Men vad kan man göra då för som konsument? Jo, vi ska minska mängden nytt och vi ska förlänga livslängden på det som redan finns. Och där tror jag att vi också måste börja prata om vilken mängd av möjligheter som finns. Det här kan ju låta lite torrt, som att särskilt då som för en person som jag då som älskar kläder, så tänker man, aha, det här betyder att jag får köpa ett par byxor och så ska jag ha dem i 30 år och aldrig köpa något annat. Gud vad tråkigt det skulle bli. Då skiter jag i det här, enkelt. Nej, man kan tänka så här. Det vill säga, vi ska öka livslängden på det som redan existerar. Antingen så ökar man livslängden helt själv. Man kanske trivs. Det kanske var någon som älskade tanken på ett par byxor i 30 år. Perfekt, då får du göra det. Eller så delar man livslängden med jättemånga andra. Dela med andra kan ju vara då, vi har pratat om idag, second hand, klädbyte, hyra, låna, remake, alltså uppdatera det som redan finns. Livslängden själv, ja, kvalitet, alltså att man köper bättre kvalitet från början och lär sig vad det innebär också. Vårda, laga och såklart och hållbart producerat, rättvist, ekologiskt och så vidare. Vi pratar ju mycket om klimatpåverkan och miljömässiga aspekter, men vi ska också komma ihåg att textilindustrin har en enormt stor social påverkan. Där vi har löner som man inte kan leva på och olika typer av väldigt dålig arbetsmiljö. Så att det finns liksom mycket problem i det här som vi kan komma åt. Och jag tänker också där att börjar man prata om det här med konsumtionsstil så når man också folk mycket mer. Det vill säga, vi är ju alla olika. Vi ser alla olika ut här. Jag kan också tänka mig att alla här inne har olika konsumtionsstil. Det vill säga någon älskar mycket nytt och ofta. Man har kanske ett klassiskt fast fashion-beteende. Man tröttnar snabbt. Ja. Hur gör man då om det till en hållbar version? Jo, man tänker så här. Och är man då istället då den som kanske tänker ja, men jag köper ett perfekt plagg och sen har jag det i evighet. Ja, då är det här den hållbara versionen av det du gör. Och man kan också tänka att man kanske har olika beteenden på olika typer av produkter, alltså olika typer av plagg. Jag till exempel gillar kläder, mycket nytt ofta. Framförallt på överdelar. Där tycker jag det är kul med färger, mönster, form, utveckla och utmana min stil. Då är det helt orimligt att jag ska köpa nytt. För att jag vet att jag bara vill ha grejerna kanske tre gånger. Eller så blir det favoritplagg. Det kan jag inte veta i början liksom, innan. Så då rör jag mig här. Sen har jag ja, svarta skor, kan vara jeans till exempel, alltså sånt som jag har haft och kan min stil kring. Jag har haft stuprörsjeans sedan i gymnasiet, det är den enda typ av jeans jag har. Ja, då är det rimligt att köpa det nytt till exempel. Och faktiskt så här, tänka utifrån, ja, det finns väldigt många olika sätt att göra. Och att också prata om att, ja, som du var inne på det här med individanpassa också det här. Det kan man ju också prata om utifrån det. Och så var det där med att svenskarna nobbade begagnat. Ja, det var ju det. Nu kanske man inte kan sätta exakt alla svenska. Men jag tänker att den här Naturvårdsverksrapporten då var ju ändå ett ganska, som heter för övrigt då, hållbar textilkonsumtion. Som kom i slutet av förra året. Innehåller jättemycket intressanta siffror som jag ska visa lite ifrån. Den hade ändå ett brett urval så att vi säger att det är väldigt representativt. Och den här siffran hade ju blivit lite bättre i år då. Men det är fortfarande så att hälften tror jag det var, va? Inte vill köpa begagnade kläder. Så vi ska helt enkelt bryta ner lite det här. För att det är när vi förstår varför man inte gör någonting som vi också kan göra lite tvärtom. Det handlar om att konvertera. Av de här 62% svarade över hälften, 51%. Att anledningen att man inte köpte begagnat var det känns inte bra att ta på sig sånt som andra haft innan.
Och det här är ju väldigt intressant. Vi gör ju väldigt många saker där vi delar grejer med andra. Och som vi också upplever som väldigt statusfyllda och lyxiga. Vi tycker om att bo på hotell. Vad är mer intimt än att vältra runt i lakan som någon annan? Flera hundratals andra har sovit i. Vi tycker om att äta på restaurang, stoppa bestick som jättemånga andra människor har haft i munnen. Det har vi inga problem med. Vi åker taxi, vi åker buss, kollektivt och så vidare. Men kläder tycker vi är lite äckligt att dela med andra. Det är väldigt intressant, eller hur? Och vad beror det på då? Jo, jag tror att det stavas så här. Norm. Det vill säga, vi måste jobba med normförskjutning. Vi måste skapa acceptans, vi måste prata om second hand också. Eller att dela för övrigt med andra som någonting väldigt självklart. Idag, det var ju, nu måste jag ju också, jag kan ju inte vara sämre än alla andra. Jag måste ju nämna Adrian, för att alla andra gjort. Jag tänkte på den konsumtionspyramiden som han visade. Den här normen idag är att vi köper nytt i första hand. Och så ser vi de här andra delarna som lite komplement. Att vi kan tänka oss second hand, vi kan tänka oss att dela eller låna. Men vi köper nytt som det första handsvalet. Vi måste ju vända på det där. Köpa nytt ska vara det sista vi gör. Och vi måste få in det som ett naturligt tänk. Det vill säga, vi måste normförskjuta kring det här. Så second hand i första hand helt enkelt. Och så måste vi jobba med kunskap. Det vill säga, i samma undersökning så har man också fått frågan, du som köper second hand, varför gör du det? Och då svarade hälften av dem att de gjorde det av miljöskäl. Och det är väldigt intressant. Det vill säga att man köper kanske inte second hand. Vissa gör det av ekonomiska skäl. Men de flesta idag gör ändå det utifrån någon form av värdering. Kunskap. Statement kanske. Det vill säga att det finns väldigt mycket att jobba på där. Att faktiskt då prata ännu mer om miljöpåverkan. Och social påverkan utifrån när vi köper nytt. Kontra vad vi tjänar på att välja second hand eller att dela med andra. Och ju fler vi kan få att förstå det här, desto mer, alltså ju mer kunskap, desto större chans är det också att man ändrar sitt beslut kring det här. Så norm och kunskap tror jag väldigt mycket. Så vi måste alltså då prata klimat, textilens påverkan, mängden avfall. Och att också det här med second hand och dela är en ganska enkel lösning för den konsument som kanske inte kan eller orkar sätta sig in i hur det faktiskt ser ut kring just modeindustrin. Vi pratar mycket om att man ska utbilda. Jag föreläser mycket och bloggar om den här frågan. Och den vanligaste frågan jag får det är till exempel, vilket material ska man köpa? Och det är för att vi har blivit väldigt drillade i det. Alla egentligen kedjor och så idag pratar om ekologisk bomull. Man pratar om tencel kanske eller polyester på återvunnen PET-flaska eller den typen av saker. Så vi är väldigt drillade i material är någonting bra att leta efter. Men material är en komplex kunskap. Det vill säga, det finns egentligen inget jättebra svar där. Eller så jag brukar säga, det materialet som används är det bästa. Det vill säga, största klimatpåverkan är vid produktion. Men att då liksom börja prata om att förlänga livslängden på det som redan existerar gör att man då inte behöver lära sig alla de här sakerna. Du behöver inte förstå exakt om vattenåtgången i bomull eller komplexiteten i ylle eller vad det nu kan vara. Utan du kan bara köpa, så länge du köper second hand, kan du i princip köpa vad som helst. Du kan i princip konsumera hur mycket du vill så länge du ser till att aktivera plaggen. Det vill säga, det är en väldigt skön genväg att faktiskt handla second hand eller att hyra eller att låna av någon. Du behöver inte lära dig så himla mycket saker. Och det tror jag är någonting vi måste prata mycket mer om. Att det är bara att göra och det är enkelt att göra på det sättet. Ja, det var liksom det första argumentet då till att man inte köper second hand. Nummer två, det är det här. 34% sa, det tar tid att hitta det jag behöver, det jag vill ha. Och det här är ju superintressant, för nu ska vi prata tillgänglighet. Det vill säga, vi vet, konsumenten har lite tid, man vet, har kanske inte kunskap att leta eller hitta. Så här måste ju liksom
allt ifrån liksom konsumentinformation men också de typer av företag och aktörer som verkar i det här, alltså i form av, ja, det kan vara kommunerna som driver egna återvinningscentralerna eller återbruksbutiker och den typen av saker, till ideella aktörer, till privata. Att faktiskt fundera på, vart placerar man sina butiker? Finns man på nätet? Vilka öppettider har man? Vilken typ av skyltning? Sortering, sortiment, urval. Hur nischad är man till exempel? Och info också om var de här butikerna finns någonstans. För det är väldigt många som faktiskt inte vet det. Och det har ju väldigt mycket att göra med kunskap och norm. Vi vet vart närmaste galleria är. Vi vet vart gågatan är. Vi vet vilka sajter vi kan handla kläder på. Men när vi ska börja ändra det här beteendet från nytt till ökad livslängd på det som redan finns, så vet vi inte vart vi ska vända oss. Alltså måste vi göra det mycket mer tillgängligt. Och ett exempel, till exempel, jag bor i Stockholm. Jag får ofta höra att det är så himla lätt för dig att prata om second hand. Du bor i Stockholm, ni har sånt himla utbud. Indirekt, jag behöver inte bry mig för jag bor i en annan stad. Det som var intressant var att jag gjorde ett test. Så för någon månad sedan så gick jag ut på min Instagram och så sa jag så här: okej, nu ska jag göra en second hand-lista över hela Sverige. Kan inte ni bara berätta vilka era favoriter är? Och helt plötsligt, nu, den finns på secondhandlistan.se. Där är det alltså över 300 butiker runt om i Sverige. Det vill säga, det finns jättemycket second hand. Och då har vi inte ens börjat prata om det här med delningsgarderober och den typen av saker. Men det gäller att veta vart man ska leta och hur. Så secondhandlistan.se är liksom min tanke kring det här. Vi har miljonär.se från Avfall Sverige. Också en idé om att samla så att det ska vara lätt att hitta. Jätteviktigt. Jag tror också att det finns en enorm liksom, potential i det här med nischade butiker. Också när vi pratar om just tillgänglighet. Alltså att man har en butik för hockeyutrustning eller ridgrejer. Eller bara barnkläder eller vissa märken. Eller ja, ni förstår. Så att man faktiskt vet vart man ska vända sig. För just det här med second hand också, vilket jag pratar mer om, det är att många känner sig så överväldigad när man kommer in någonstans och så är det alla kategorier av prylar. Men om man liksom vet mycket mer om vart och hur man ska hitta, så är det någonting annat. Och det är det man också oftast uppskattar med just nyproduktion. Det vill säga, man vet vad man får. Så, ja, tillgänglighet. Men också, nu kommer vi tillbaka till kunskap. Det här tror jag också är, upplever jag egentligen, som kanske den största fördomen. Och det är att second hand är svårt. Det känner ni säkert till. Man säger att jag hittar aldrig någonting. Det är så himla svårt. Jag vet inte var jag ska börja leta. Vad ska jag ha för strategi? Och det här tycker jag är väldigt intressant. För att det som också... Hur många här är vana second hand shoppare? Upp med en hand. Det här är inte representativt då för Sverige. Men ni kanske inte tänker på det. Men ni har ju antagligen en annan typ av strategi i en second hand butik än vad ni har om ni skulle gå och köpa nytt. Och det här tror jag vi måste prata mycket mer om. Vi glömmer bort det lite grann. Det vill säga att har du aldrig handlat second hand eller delat någonting, så tänker du att du kan överföra det här beteendet som du har när du handlar nytt på second hand butiken. Ja, men jag ska ha en tröja, en vit t-shirt i storlek small och jag vill gärna ha 8 färger att välja på. Nu går jag in i den här butiken och så kommer jag in på second hand och bara nej, det går inte. Fel förväntning såklart. Det vill säga, vi måste lära folk hur man handlar. Där har ju Myrorna gjort en jättespännande kurs som heter Lär dig handla second hand på 6 dagar. En kurs i mejlkorgen. Det vill säga att faktiskt så här, lite tips och tricks. Hur man kan tänka. Lite sådana här enkla grejer som jag brukar tänka på eller prata om är att tänka bort storlekar till exempel. För att det är olika varumärken och årtionden har haft olika storleksnormer. Så bara plocka det du tycker är fint. Spendera mer tid i provrummet än vad du gör i butiken om du är en second hand. Är du på en ny butik så gör du tvärtom. Ha kanske mer öppet sinne när du går in på second hand. Kolla oftare eller vad det nu kan vara. Här kan man också tipsa om att på webben till exempel idag så finns det väldigt bra filtreringsverktyg. Det vill säga man kan ju ställa in att man vill ha liksom, hålla koll på en viss typ av produkt. Ett visst märke, en färg, en storlek. Och så får man en liten avisering när den produkten finns uppe.
Så det finns jättemycket strategier kring det här. Men att faktiskt också prata om det och utbilda om hur att det är ett annan typ av köpmönster eller strategi som krävs. Det måste vi nog lära oss också i det här. Och så har vi den här då. Köpmiljöerna är inte lika roliga för begagnade som nya. 16% i den här undersökningen säger det. Och ja, har man bilden då av en, jag bor precis bredvid Mall of Scandinavia i Solna. Om det är liksom min bild av det här med nytt, lite glassigt och fint och någon snygg fontän i mitten. Och sen så går jag in på någon loppis där det är lite dammigt och luktar lite konstigt. Det är klart att det är så här jag tänker då. Och då kommer jag inte handla second hand för att det är ju jättejobbigt och helt fel. Så därför måste vi också prata om det här. Vi måste kommersialisera. Vi kan tycka vad vi vill om det. Men nu snackar vi liksom målet helgar medlen här. Second hand och alla typer av verksamheter som syftar till att öka användandet på det som redan existerar. Jag tänker att vi måste, liksom, vi måste efterlikna de säljkanaler som finns när vi köper nytt. Det vill säga, vi ska komma ihåg också. Alla de här gallerierna och butikerna, de är ju proffs. De vet ju precis vad som triggar oss. Det finns en anledning till att butiker ser ut på ett visst sätt. Att de luktar på ett visst sätt. Att ljuset är. Provrummen funkar. Vilken typ av musik. Alla de sakerna är en stor vetenskap. Allt i syfte att driva försäljning och att öka konsumtionen. Det kan man tycka vad man vill om. Men kan vi överföra det på second hand kan vi också förflytta försäljningen. Och det tror jag också är jätteviktigt i det här. Vi måste konsumera mindre. Absolut. Men om vi bara ska prata om att sluta konsumera så kommer vi inte heller att förändra några beteenden. Utan jag tror att det handlar väldigt mycket om att liksom visa istället vad som finns i övrigt. Och att se att det inte handlar om att göra avkall på någonting. Utan att man kan få samma sak plus det här goda samvetet som ändå tillhör. Just det här, att om second hand måste då, eller delningsekonomi, ska kunna konkurrera så måste vi ta till oss alla de tips och tricks som liksom den kommersiella nykonsumtionen har jobbat fram under alla år. Och så göra det på liksom rätt sätt. Så ha koll på hur det funkar helt enkelt. Och så det här då, som 16% sa, jag kan inte byta om det passar. Ytterligare 8% svarade att det är svårare med garantiärenden om något skulle gå sönder. Och ja, här kan man ju ge upp till var och en som säljer second hand till exempel. Men här kan man ju bara efterlikna köpvillkor. Man kan erbjuda upp ett köp, man kan, eller bytesrätt eller vad det nu kan vara. Om det liksom är ett argument till att inte handla second hand så det är klart man kan forma om det. Se till att faktiskt erbjuda villkor då, som liknar det här kommersiella. På olika sätt och vis. Kanske krävs någon typ av lagstiftning, jag vet inte. För att underlätta det här. Men just det här att liksom titta på vad kunderna efterfrågar. Och varför vi beter oss som vi gör. Och utgå också från det. Det tror jag är väldigt viktigt just när vi pratar om second hand. Eller då hyra, byta, låna. Först om det då ska så här på allvar kunna konkurrera med det nyproducerade. Men, och det har vi varit inne på lite idag, men jag vill också lyfta det ännu mer. Vi måste också prata ekonomi i det här. Och där är det här jätteviktigt. Lagstiftning och politik. Det vill säga, det är också ett argument som inte syntes i den här undersökningen, men som jag ofta får höra. Man tycker att second hand är väldigt dyrt till exempel. Lämna in någonting till skräddare. Laga ett par byxor för 230 spänn när det kostar 150 att köpa ett par nya. Vad väljer man som konsument då? Och det har ju inte att göra med att begagnat eller lagning eller klädvård är dyrt. Det handlar ju bara om att det nyproducerade är alldeles för billigt. Och det vet ju ni att om inte jag som konsument betalar det verkliga priset så är det någon annan. Det är då miljön eller den som har sytt plagget till exempel. Och hur kan det se ut så här? Jo, om jag lagar någonting i Sverige då får jag ju betala svensk lön för det här. Svenska skatter. Någonting som är producerat i ett annat land, till exempel Bangladesh som har en minimilön på 860 kronor i månaden för en textilarbetare. Det är klart att de grejerna inte kommer att kosta speciellt mycket när de hamnar hos oss.
Och då är det självklart att jag kanske hellre då knälla ner den här grejen i soporna som kostade 39 spänn. Går och köper en ny än funderar på hur jag hade kunnat förlänga livslängden. Så med det sagt, så jag vet inte hur det här ska lösas utan jag skickar ut till er. Men i den bästa världen så skulle ju allting kosta det verkliga priset. Det vill säga det som faktiskt är nyproduktion som görs på ett sätt som inte är speciellt förenligt med miljö och mänskliga rättigheter borde kosta jättemycket pengar. Det skulle också skapa konkurrenskraft och möjligheter för alla de aktörer som vill förlänga livslängden på det som redan existerar. Det skulle också finnas mycket starkare ekonomiska incitament för de bolag som idag, jag skulle säga att egentligen alla idag vet att man måste ställa om på sikt. Vi är mitt i en klimatkris. Klimatomställningen är realitet. Det tror jag alla företag är överens om. Men man agerar inte än därför att man fortfarande kan tjäna pengar på business as usual med kortsiktigt. Ställa om handlar om långsiktighet och investering. Men vet man att det är där pengarna finns, också på lite mer kortsiktigt plan, så är det klart att det kommer att göra avtryck. Såklart. Så ja, lagstiftning och politik tror jag absolut kan underlätta väldigt mycket där, helt enkelt. Vi kan ju, men också bara en sån enkel sak som ni vet, privata second hand-aktörer som har vinstmarginalbeskattning. Det vill säga att man betalar moms en gång till. Det är också en sån här grej som jag gärna vill skicka med. Som kanske kan hjälpa till lite grann till exempel. Att skapa ännu fler hållbara verksamheter och exempel på företag och entreprenörskap helt enkelt. Ja, kontenten då. Men jag hade en ganska negativ titel, men jag vill ändå avsluta med att prata om att det här handlar väldigt mycket om steg för steg. Och det som är så himla häftigt nu också är att vi har egentligen aldrig haft så stora möjligheter för just det här med second hand och delningsekonomi som vi har nu. Vi har en konsument som är väldigt, ja, många har klimatoro. Man har full kunskap. Alla har inte kunskap än, men det börjar liksom mer och mer. När jag började för 15 år sedan så var det här en icke-fråga. De flesta företag inom modeindustrin hade, ja, de hade i princip ett hållbarhetsarbete som handlade om att om Uppdrag granskning ringer, vad gör vi? Idag har de allra flesta en hållbarhetsavdelning. De har dedikerad personal. De gör det de kan. Till viss del. Sen är ju många fast i en affärsmodell som är lite svår att ställa om då kanske. Men det finns liksom en förståelse för att vi måste göra någonting. Och det gör ju också att det finns enorma möjligheter att faktiskt nu också bara trycka på i att skapa de här beteendeförändringarna hos individ och konsument. Men också att erbjuda de här alternativen som faktiskt också kan spela stor roll och hjälpa just konsumenten till det här bättre beteendet. Och det måste vi ta tillvara på och det är det vi håller på med. Så ja, förstå att det här handlar om beteendeförändringar, för det tror jag. Det är väldigt, väldigt mycket det där. Och att vi också då måste också skapa förutsättningar. Så jag har pratat om det här att vi har de argumenten, hur bemöter vi det? Vad kan vi skapa för liksom miljö eller förutsättning för att möta folk där de är? För att de då på olika sätt ska kunna skapa nya beteenden. Och jag var inne lite på det också, men att vi måste också fokusera väldigt mycket på vinsten. Och det här är någonting som jag tycker saknas väldigt mycket. Vi har ju nya ord som till exempel flygskam och köttskam. Vi har klädskam som också börjar nu segla upp. Men det handlar egentligen bara om att prata om, ja, hur det motiverande är att prata om så här förbud eller uppoffringar eller förlust. Vi måste ju börja prata om vad vi har att vinna istället. Vad är det vi får istället när vi ställer om? Det vill säga, jag visar alla de här exemplen på vad man kan göra istället. Om vi nu ska skippa och köpa ogenomtänkt ny konsum eller ny produktion. Vad är det vi får istället? Ja, det är en dörr som stängs. Men det vi får är ju en palett av möjligheter. Vi kan hyra, byta, låna. Vi kan uppgradera. Vi kan köpa begagnat. Vi kan utveckla vår personliga stil på ett sätt som kanske inte ens går. Utifrån om vi bara skulle köpa nytt. Eller vad det nu kan vara. Och liksom prata om det. Vad är det vi får istället? Och vilken vision har vi av det här också? Och jag tänkte knyta an till en grej som jag har märkt själv.
men som jag också vet att flera deltagare i Fact Movement-projektet pratade om. Och det här tycker jag är väldigt häftigt. Jag sa ju det här med mode, att det är ett av mina största intressen. Jag tycker att det är fantastiskt kul. Och det var ju också deltagande i Fact Movement, det var ju kriteriet för att vara med, att man tyckte om det. Och mode handlar ju egentligen om kreativitet, det vill säga det är en typ av konstform. Men så som det system vi har idag så fokuserar det väldigt mycket på konsumtion. Och det har vi liksom tappat bort. Och det var det som deltagarna sa också, att när de liksom klev bort från det här med konsumtion så återupptäckte de, eller återuppväckte, kanske jag ska säga, det här med kreativiteten. Och de återfann lusten till just mode och textil. Och det tycker jag är någonting som är otroligt intressant att ha med sig i det här. Att återigen prata om vinsten, men också vilken fantastisk kreativitet det finns när vi på något sätt plockar bort det där snabba, ogenomtänkta konsumtionen som då skapar mycket avfall i slutet. Och så en liten sista siffra. Om 20 personer här inne skulle laga sina par jeans, ett par jeans, eller köpa dem second hand nästa gång ni behöver något, då har vi då sparat 170 000 liter vatten ungefär och 260 kilo koldioxid. Det vill säga, det är ganska lätt och det går ganska snabbt att skala upp den här typen av besparing. Och ja, med de orden så vill jag tacka så jättemycket för att jag fick låna er. Tack!